God morgon internet. Jag ska börja med att be om ursäkt för att det har varit lite dåligt med uppdateringarna här de sista 10 dagarna. Det blir så ibland. Jag måste liksom försöka klämma in det här i både privatlivet och i arbetslivet. Och när det händer en massa andra saker så blir det lite bökigt ibland. Nog om det, jag levererar när jag kan i alla fall. Men nu är det dags att reflektera lite grann över vad fan det är som händer med USA och sociala medier eller USA och tekniksektorn överhuvudtaget. För att nu har det plockats fram en deklaration som heter The Christchurch Call. Där Australien, Kanada, EU, Frankrike, Tyskland, Indonesien, Indien, Irland, Italien, Japan, Jordanien, Holland, Nya Zeeland, Norge, Senegal, Spanien, Sverige och United Kingdom tillsammans med techföretagen Twitter, Microsoft, YouTube, Amazon, Quant, Google, Facebook, Dailymotion har skrivit under en slags deklaration om hur man ska försöka arbeta mot terroristinnehåll på nätet. Och det finns jättemycket gott i detta. Man kan naturligtvis vara skeptisk rent generellt till den här idén om att techföretag och regeringar ska göra gemensam sak och sådär. Men det finns en god grund i att man ändå sätter sig ner vid samma bord och börjar diskutera det här. Och det är ju ingenting som är bindande i detta, utan vi kan väl kalla det för ett slags diskussionsunderlag. Och jag har funderat mycket på det, men jag har ändå landat i att jag tycker det är positivt. Men ett land saknas här, en nation saknas, och det är USA som har valt att ställa sig utanför detta. Alltså samma USA som nu igår blev det väl känt kickar igång en aktivitet mot sociala medier, alltså där folk ska signa upp och, som de uttrycker det, tell the president att man tycker att man har blivit utsatt för politisk censur i de här hos de här nätjättarna. Och det är ju någonting som Trump, bara 2 veckor sedan tror jag det var, han var ute och twittrade om att man borde förbjuda de här företagen egentligen, för att han menar då att de är så biased i detta. Han har kallat upp Twitters vd till sig och skällt ut honom efter noter och sådär. Och USAs regering, eller Vita huset rättare sagt, har nog gått ut med en executive order, en sån här presidential ban kan man väl säga, på att man inte får lov som amerikanskt företag eller organisation att handla med Huawei överhuvudtaget. Och det blir liksom så total härdsmälta hos mig, för att här har vi då en nation som är en av världens mäktigaste nationer, en av världens kraftfullaste, farligaste, mäktigaste nationer, som dessutom är hemmahamn för flera av de här stora teknikjättarna, nätjättarna, som driver en aktiv kampanj mot dem och som verkar vara helt oförblommerade här i vad man vill gynna och vad man vill hålla tillbaka, och inga som helst begränsningar egentligen i frågan om när man tycker att yttrandefriheten är viktig och när den inte är det, när man tycker att staten ska peta i saker när de inte ska göra det och så vidare. Och för mig så kokar hela den här frågan kokar ner till, vill vi verkligen på riktigt lägga kontrollen och styret över nätjättarna hos regeringar som vi nu ser här med Trump och Brexit och det som händer i Ungern och sen när vi ser hur det kan hända där, och vi har naturligtvis Åkesson som flyttar fram positionerna här, så tycker vi verkligen att det är en bra idé att de ska styra och ställa och regleras över, liksom reglera nätjättarna. Vi kan ha mycket synpunkter på nätjättarna och deras makt och kontroll och sådär, men vi kommer inte ifrån att när det gäller våldsmonopolet, när det gäller rättigheten att plocka ut skatter och beskatta befolkningen, att verkligen på riktigt så här med potentiell järnhand styra hur nationen ska styras och hur folk ska påverkas, så ligger det hos staten idag. Och då måste det för tusan vara det bästa vi kan göra att se till att vi har en stark och oberoende motpart som då för tillfället får vara nätjättarna. Jag tycker att det saknas så många dimensioner i den här diskussionen och debatten som behöver komma fram. Så det får väl bli lite fokus här nu kanske då ännu mer ett tag framöver att försöka hålla koll på den här spänningen. För att som sagt, det känns som om Trump verkligen liksom trummar på här nu, är på hugget. Och det kan inte vara bra. Så håll ögonen på det och så ses vi imorgon igen.